Behöver du konvertera ett konstigt filmformat till någonting som går att använda i olika program, som till exempel Windows Movie Maker? Då har du kommit rätt. Då ska jag visa dig hur du laddar ner Handbrake, ett gratisprogram som du kan använda för just det ändamålet. Jag kommer också visa dig en ganska vanlig inställning som du skulle kunna använda om inte du vet vad du ska ha för inställningar för att få en fil som kan funka i de flesta användningsområden. Jag kommer också visa hur du gör för att få en betydligt högre kvalitet. Så jag ska visa två olika konverteringsinställningar. Nu kör vi! Gå till hemsidan handbrake.fr. Klicka sedan på download och ladda ner den versionen som passar till ditt operativsystem och installera. När Handbrake är installerat ska vi starta det. Och när programmet är startat så väljer man Source och Videofile. Sen har jag en fil här som jag ska testa. Den heter Yeti, en konstig fil med ett konstigt En konstig filändelse. Den ska vi då göra om till ett annat format. En container som det heter, som kallas för MP4. Så det första jag gör är att jag döper om vad jag vill att filen ska heta. Och var den ska placeras. Jag lägger den på skrivbordet. Så. Sedan går jag in och väljer namn här på den första fliken Picture, för jag vill ändra storlek på själva filen. Och då tar jag till exempel 640 och då byter den själv till rätt höjd. Så går jag in på video och där väljer jag Constant Frame Rate och tar 25. Sen klickar jag på Average Bitrate. Och där kan man välja någonstans mellan 750 upp till 2500. Jag stannar på 1500. Tycker det verkar bra. Sen går jag till audio. Och här väljer jag vilket ljud jag vill ha ut. Just denna filen är ett Dolby-ljud för flera kanaler. Jag vill välja stereo istället. Och kvaliteten på ljudet här väljer jag till 128. Sen är det bara att klicka start. Och så tar det en stund att konvertera från det här konstiga MTS-formatet eller något annat format som du har till det väldigt vanliga och formatet som passar till väldigt många olika ställen. MP4. Nu ska vi välja lite högre kvalitet på filmen. Så då tar jag igen och väljer min videofil. Där har vi den. Jag väljer att byta namn på den. Min film hög kvalitet. Jag väljer också var jag vill lägga den någonstans. Jag ändrar ingenting här på size, utan jag låter den behålla den storleken som filmen har, vilket gör att jag får ju den höga kvaliteten som redan finns. Sen går jag in i video och kollar så att det står same as source. Jag behåller den bilder per sekund som videofilmen redan har. På audio skulle jag däremot kunna välja stereo och 128, då det inte finns någon större poäng att välja någonting högre. Och så klickar jag start och så börjar konverteringen av min film. Tänk på att det kan ta väldigt lång tid att konvertera. Det kan till och med ta flera timmar beroende på vad det är för typ av film, hur många punkter som finns i filmen, vilken kvalitet den är och framförallt hur lång den är. Här kan man då se skillnaden på de här två filmerna som jag konverterade. Den ena, min film som jag valde lägre kvalitet, den är då cirka 1,44 megabyte stor.
Och den andra där jag då inte valde att ändra så mycket utan valde att utgå från hur filmen såg ut från början. Den är då 6,54 megabyte, alltså ganska många gånger större. Och dessa filmer är då på 7 sekunder. Så att tänk på att en film tar mycket plats. Och därför rekommenderar jag att man har en liten hårddisk vid sidan om.